Hallå hörni, allting är riktigt bra. Idag är vi här och det är spännande alltså, det är riktigt spännande. Det vi ska göra idag är att vi ska checka in nästa del på vår serie där vi reagerar på prisjakter. Vi har gjort några sådana här videos förut och det har varit så bra feedback. Alltså verkligen så grym feedback, så tacksam för det. Den här gången så är det en ny video och vi är för första gången utomlands. Vi är utomlands och vi har en Audi R8 som blivit snodd alltså. Backstoryn är tydligen en man i 50-årsåldern som blev stannad för så här random polis-test och skulle blåsa. Istället för att blåsa så bara springer han därifrån. Han drar från platsen och så hoppar runt i så här villområde. I ett av husen, all right, så hittar han bilnycklarna till en Audi R8. Han hittar alltså en bilnycklar till en Audi R8. Och den här bilen har sån här dashcam. Så att så fort han startar den och ström kommer in i bilen så börjar kameran filma. Och bilen är tydligen... Försäkringsbolaget har löst in den. Han har tydligen kört sönder den under den. Alltså kört den så dåligt. Alltså det är en så låg bil. Det är, allting kostar på den. Allt är kolfiber ni vet. Han har tydligen kört den så pass dåligt att de har liksom löst in den. För att det var för mycket skada på bilen. Så att det kommer bli spännande video idag. Och som sagt, det är från Australien. Det var första polisvideo utomlands. Nästa gång så kommer vi tillbaka till Sverige och kolla in det. Jättemånga som har skickat en speciell video ska kolla på. Den verkar riktigt bra. Men det är ingen som blir skadad i den här videon. Slutet gått, allting gått förutom för bilen som jag fattar det. Så att det ska bli bra. Ni får gärna ta och lämna en like på den här videon för att tycka om sånt här. Och sen också glöm inte att kolla in beskrivningen eller på skärmen så hittar ni mina sociala medier. Starting normal recording. Ja, här hör man. Här börjar dashcamen. Han klickar i bältet, lät det som. Okej. Okay. Kall motor, bryr oss inte om här. Passes police looking for him and his Ford Focus. He dumped him. Var åkte han förbi polisen där som letade efter honom? Ändå chock för polisen. Han hoppar ut en Ford Focus och sen så bara hör de en R8 flyga förbi. De bara, det kan inte vara samma snubbe. Okej. Okay. Accidentally turns into a dead end. All right. Han är i stress nu. Han är i polisen verkligen ett kvarter bort. Flyger ut. Okej. Okay. Lite spännande blindkurva ligger i. Okej, okay. All right. Jag vet inte, ser man hastighetsmätaren den gången? Är den fortfarande död? Jag vet inte vad det ser ut om han var 70. Speed is approximately 120 km i timmen. Det är sån här, det är... Oh, den där kurvorna han kör. Nu är det vänstertrafik som blir helt skum i huvudet av det här. Men... Gud. Okej, typ här någonstans. Om man hade varit lite smart så har han ju läge att försöka hitta en ställe att dumpa bilen på. Och sen springa till fots. Jag vet inte, för han är ju just nu... Alltså han är en R8 som varenda bil här. Alltså det är ju så många som ringer polisen just nu. Och bara tja, det är någon som kör en Audi R8 liksom. 120 över... Oh my god. Han är inte så diskret just nu. Det är det jag försöker säga. Han har ju tagit sig långt bort från poliserna. Åh nej! Jag ser så att klämma den här trottoarkanten. Åh, det är så hemskt. Man vet att någon gång så kommer ju bilen få smaka skit. Man vet inte när. Men ifall försäkringsbolaget har löst in bilen så är det obviously... Okej, nu vill inte jag vara den. Jag vet inte vart i Australien han är, men... Jag hade nog inte tagit en vänster där, va? Fan, jag vet inte. Alltså, jag tänker att han ska försöka komma så långt bort. Trying to work out how to drive it. Ja, det är grejer med sådana här supersportbilar. De är ju lite... Det är ju inte... De är ju weird. Alltså R8 är nog rätt så idiotsäker bil, jag tänker mig. Men de är ju lite skumma när man ska växla dem och... Stop signs. Ja, där är en stoppskylt. Ja, där. Okej. Okay. All right. Okej. Okay. Det är inte så att han saktade ner heller, utan han bara... Jesus Christ. Är en till stoppskylt där framme, eller? Ja. Okej. Okay. Nej. All right. Alltså det här är nog varenda bilägares värsta mord. Alltså fatta att få sin lilla älskling snodd. Och sen så få se någon köra den så här. Alltså fan det är ju inte... Nu vet inte jag vad den. Men alltså alla mina år av att spela GTA har ju lärt mig att han även fast han inte kan stan. Även fast det är första gången här. Han kör ju jätte... Ifall han ska bli av med polisen så kör han ju jättekonstigt. Det här är inte den bästa taktiken på... Åh, det är så jobbigt. Han har ju noll flykttänk här. Han är ju bara ute och kör. Alltså han är... Åh, gud, stoppskyltarna. Han är verkligen bara så här helt... Det finns ju ingen taktik här. Jag vet inte vad... Jag vet inte om han förväntar sig att han slittar en Audi R8 kanske. Han tutar på andra bilar. Okej. Okay. All right. Åh, man bara tänker låna bilarna. Okej. Okay.
Jag tror inte. Det känns som allt det här. Ena sekunden var han gjorde ett... Han skulle blåsa ett liksom alkotest och sen dumpa han sin Ford och 5 sekunder senare sitter en Audi R8 liksom. Gud. Ändå cred till att vägarna är så breda. Jättebreda. Ska ni in här till vänster eller? Jättebreda vägar. Ja, kolla, nu funkar hastighetsmätaren när jag är 64. Varför slän? Körde han precis runt ett hus nu bara? Han tog väl bara en runda? Vi har en svängning till vän. Ja, va? Letar han ställa och dumpa bilen på eller han bara... För det finns ingen liksom... Det fanns ingen anledning för honom att ta den här kurvan i 70. Okej. Ja, det... Vad gör han? Smoke coming from brakes. Jump in, come on, man. Get in there. Oh, no. Oh, nej. Ja, ni vet såna här antidrogreklamer, alltså det här visar de det här. Det här är visa kidsen det här liksom. Jesus Christ, vadå? Han är ju, det är väl kanske därför så alltså. Det här är ju hans livs bästa dag. Alltså adrenalinet i hans kropp nu efter den liksom accelerationen upp till 100 där. För han försökte ju få folk att hoppa in där va. Jesus Christ. Och nu den här stoppskylten stannar vi. Just looking for people to show off to. Okej. Ja, det där var. Okej. Okay. Jag tycker så synd om ägarna. Alltså, fatta och få se det här materialet sen. Alltså, tänk, det värsta för hon... Det där ljudet kommer eka alltså, i hans huvud. Men tänk, det enda tacksamma är att de skrev av bilen. Alltså, det värsta som hade kunnat... Vad gör nu? Han parkerar. Ändå bra ställe att dumpa bilen på. Här kan jag... He reversed car out to show friends. Nej! Nej! Nej men, lägg i backen, brorsan. Nej men... Så han ska showa till sina vänner, eller vad? Almost hit fence. Moving gear stick around, trying to get it out of first gear. Jag antar att den ligger i manuellt i början för att köra paddla då. Hittan. Var det där kolfiber-spoilern som sprack där fram alltså? Ja, ni hör den fortfarande första växeln. I 57. 57 på ettan! Åh, stackars bil! Åh, nej. Han börjar slå på den alltså. För det är en automat med paddlar. Polisen är där. Han har ju kört runt i 10 minuter. Hur kan polisen vara där? Men han har ju åkt runt i cirklar. Han kör ju så hemskt. Han stannade ju till nyss för att visa sina vänner. Den där snubben är... gud. Han ligger verkligen och bara chillar i 50 nu. Alltså det är mycket trafik. Men det har varit så här mycket trafik hela tiden. Det är inte så att det stoppat honom förut. Kommer han köra rörliset? Okej. Oh my god. All right. Kör vänster där. Jag vet inte, massa zigzaglinjer på vägarna. Nej. Hur, jag vet inte hur farthindren är. Men gud. Nej. Åh, 87 på ett farthinder. Åh, gud. Okej, här händer det grejer. Här får de sakta ner lite. Är det någon rondell där? Ja. Okej, ta det lugnt. Bra. Jag såg hur bilen tvärnitade när han såg. Alltså när man ser en sån här bil flyga in i en rondell i 50, då är det bara att stanna. Alltså det här... Jag tror också man ser sättet att han kör. Det här är ju han... Ni ser sättet han ligger lite. Han kör ju inte... Det är ju inte 100 körning där alltså. Han hade inte klarat through the bend 134. Men den här bilen pallade. Men han hade inte tagit körkort här alltså. Han hade inte fått godkänt på provet. Han ligger och tuggar 100 här. Sakta ner till 80. Jag vet inte varför. Vad kan det vara? 50 eller 70 vägar kanske. Okej, vi har rörlyset som kommer fram. Han lägger sig i höger. Ja, här tar man ju inte jätte... Just det, för det är ju vänstertrafiken. Okej, han vågar sig på den. Ja, de kommer ju... Han har ju ett monster. Han har en R8. Right? Han har... Alltså, det är ju en...
det är inte en perfekt getaway-bil någonstans. För att det är R8, den syns. Den är alldeles för odiskret. Men den är alltså som maskin. Alltså vilken monster har. It's red with approaching traffic. Jag kramar vänsterfilen där. Alltså den är en otroligt bra bil. Alltså det är en väldigt, väldigt... Stannar snabbt, startar snabbt. Det gör den. Och också så här... Säkert relativt lättkörd. Nu kör den, ligger 160 här. Alltså, ni hör mikrofonen bara helt. Han har vindrutetorkarna på i en normal torr dag i Australien. Jag vet inte hur vindrutetorkarna är på en Audi R8. För någon som vet det, droppa en kommentar. Är de svåra? Alltså är det svårt att liksom aktivera dem? Eller är det... För det var ju typ så här på 458. Alltså vindrutetorkarna på den bilen var ju helt... Du skulle trycka någon liten knapp mot det och trycka bort den. Det var ju ett intelligenstest. Alltså. Det här... Jag vet inte ifall det bara är vanliga sådana här standardblinkar. Eller vet du det? Torkar liksom. Det känns som att han har tagit sig dit man helst inte vill vara. Brake lockup. Oh, nice. Alltså han är ju inne... Nu är han ju inne i en större stad. Här är ju ett större samhälle liksom. När man precis flytt från polisen så vill man inte... Man vill inte run a red light här där alla ser den. Och bara tja, jag såg en R8 köra mot 4 stycken rörlys precis vid den här gatan för en minut sedan. Det är så här, alltså i det här området finns det mycket polis i närheten. Han är inte ute på vischan. Han vill ju vara ute på vischan. 100 meter till stopp. Ja, men här inne är han inne stanna. Okej, vad gör han sen då? Ska han tuta? Ska han helisblinka? Kör den höger framme? Alright, okej. Bussen blinkar höger, brorsan. Bussen, nej, lägg inte. Nej. Nej, bussen kommer inte stanna för dig. varför försöker han ens? Ska... Nej! No! Nej! Åh, det där lät vidrigt. Åh, var det både fram, vänster och höger, va? Visst, touchade han först vänster och sen så tog han höger på tillbaka slaget, va? Jag vet inte, alltså i den där liksom Nissan Juken där till höger hade det där nog inte varit någon fara. Han hade klarat det där utan problem. Alltså så här, kanske kantstött fälgen till höger. Men den här R8, alltså, den ligger på marken. Den ligger på marken, alltså det där, det där gjorde lite ont alltså. Kan tuta på förarna. Alltså de måste ju fatta att det är något fel. En R8 som ligger bakom och tutar på en med vindrutetorkarna på. Alltså det är för många red flags där. Det är någonting. Då är det bara att dra därifrån. Bara gör din grej. Han såg ju. Car on the left stops because he almost hits him. Ja, men det är ju snällt av att han... Gud alltså. Den här, jag blir ju min hjärtrytm här då. Det är... Vad ligger ni? 50 här då. Ja, bra ställe att köra om på, verkligen. Bra ställe att ligga axa liksom. Man har ju den här bilen, bara. Det är som en tjur som bara står och så här redo att springa. Det är ju... Vad gör han? Han är ju så dålig sikt här, alltså. Han har... Okej, all right. Kan ligga uppe i 80. Kan helt blind kurva. Det finns ingen annan att han ligger i högerfilen här. Kan han... Okej, så där. Okej, nu är han ute i någon sån här villaområde här. Han är inte i stort samhälle längre. Det är civilisationen här liksom. Det är verkligen civilisationen. Men jag vet att det här är ändå... Han dumpade ju sin bil innan. Det är ju så här bilen börjar. Han dumpar ju... Vad gör han? We're not sure why he seems to slow to let this car pass. Jaha, osäkert. Högst otydligt. Alltså det är så här videon började. Han måste ju dumpa sin Ford Focus i något sånt här område. Hoppat in i något hus och hittat nycklarna till R8. I det här läget så känns det som han skulle ju kunna göra samma sak. För poliserna vet ju garanterat. De vet ju garanterat att det är en R8 som han har snott. De hörde ju bilen. De måste ju kopplat och sen säkert fått så många samtal. Så att den här R8 är alldeles för hot för att synas i. Han kan inte åka runt den här. Och ifall han ska åka runt in, då är det så här fine ifall han ligger och bänkar motorväg och så här håller en hög snitthastighet. Men han, alltså hans snitthastighet är inte, han tjänar inte så mycket tid. Alltså så här, nu ligger han i, car is sloppy on the road now because wheels and suspension. Kolla, ser ni hur han är svajig alltså. För han håller ju ingen snitthastighet, han gör ju bara dumma accelerationer. Det är så att han tjänar tid på det. Och nu är ju bilen skum också, som du sa, den är sloppy on the road, för däcken är ju säkert stå så här alltså.
här videon var jättejobbig att titta på alltså. Det gör så ont. Det gör så ont av ljuden och beeps to warn of overheated clutch from not using the gearbox properly. Ja, oh, han låg ju brände sönder ettan där. Jag vet inte. Åh, oh, stackars bilen alltså. Oj, vad händer? Hör ni? Vi pushar in för att ni hör att den, ja, den ligger fast i ettan. Men där känns det som bilens system borde, fast även fast du har en auto mode, exakt, exakt. Bilen vet ju om när du misshandlar den, och så brukar den alltid klicka in auto mode ifall man, fråga inte, jag vet. Vi har ju det på alfa, ifall du säger lite växlar och åker upp för högt så. Camera speaks. Hör han att det är en kamera nu? Har han fattat sitt problem nu? Men det brukar bli så, ifall du ligger på för hög växel eller för lågt varv, då kommer bilen växla åt dig liksom. Den kommer steppa in. Can begin to hear damage in rear end. Jag hör inget. Åh! Oh, okej. Okay. Åh, oh, ska den dumpa bilen? Okej. Okay. Ja, den kommer ju synas här, brorsan. Okej, okay, bakom ett träd, all right. För... Vad är det? Hålla på, han hör kört efter sin polare, eller? Du kan ju varva så att han hör. Ska han visa bilen för sin polare, eller vad är det som... Vad gör han nu, då? Han ropar. Jag bara återigen tutan eller varva alltså. Eller okej, okay, nice där. Ifall växellådan har pipit redan liksom. Alltså vad den gör nu. Åh, stackars bil. Kanske heter den och åker vidare. All right. Han är ju, alltså han, men jag vet inte, det verkar inte som att han har någon plan. Han är bara ute och kör alltså. Han lever som om det inte finns någon morgondag. Jag vet, han kanske inte ens... För jag tänker hela tiden så, okej, okay, ta dig bort från stan, hitta ställe att dumpa bilen på, hitta... Alltså här, för han ska bli av med... För det är inte så att han har såhär fem... Han är ingen five-star, det är ingen five-star wanted chase det här. Han är ju bara ute och chillkör, alltså. Han är bara... Men han gör det liksom dåligt. Han åker in på de mest skumma vägar, kör off-road. Liksom så här, blir nästan påkörd av bussar. Han är bara såhär, det finns ju ingen logik bakom något. Det är inte så att han så här ligger på motorvägen vid vattnet och typ så har värsta utsikten och så här trycker på, utan han bara, han kör på de tråkigaste vägarna liksom. Alltså det här är inte kul att ligga på. Det kan inte vara kul att ligga 120 på den här vägen. Det är bara stressigt. Det är bara, det är bara må skit, stackaren. Och kan hämta någon polare nu eller? Här hade han kan ju bara ställa in bilen här bakom så är det ingen som ser. Den är ju, eller nej, det är dåligt staket. Är det en katter? What's up, mate? Katten är helt obrydd. Shuts car off. Turns back on 7 minutes later. Okej, så att han träffar en polare där då. Okej, så den polare till höger. Det ser ut av någon grillfest här. Alltså, glöm inte bort Australien och deras Barbies. Det var det. Jag undrar för de ser däcket som står så här. Höger framfäll som bara är helt mosad liksom. Och han bara, I got control of everything, man. Åh, oh, gud. Alltså, vad är det? Alltså, det är sjukt. Jag gillar att det är hans huvud allt så klart. Han har planen lockdown. And for overheated clutch and damaged rear strut. Åh, oh, gud. Okej, okay, så att när man bilen, nu måste jag ändå fatta så här, bilen varnar. Det är gula lampor och allting. Jag har bilen sån, eh? Oh, hey, Mr. Worldwide här, alltså. Jag gillar att alla hans polare bara står där, där. Åh, oh, gud. Det där är inte bra vänner, alltså. Någonstans. My good pair of shoes are dumped out of the car and she picks them and throws them in the bin. Nej, vad hemskt. Släng den ut hans dojur och Audi. Nej. Wow. Jag gillar ändå att de har tillräckligt med förtroende för att låta den här snubben... Alltså, för bilen måste ju se hemskt ut vid det laget. Att de ändå låter dem släpper in honom på gräsmattan, liksom. Nej, jag fattar inte. De har typ 5 bilar här, och de låter honom backa ut den. Det är så här... Gud. Straight off the gut is possible. Ja, pajade han. Han pajade någon... Vad stod det? Någon arm där.
Oh gud, såg ni? The rear wheel isn't attached properly and is flapping around. Ah, okej. Okay. Han märker att något är fel. Ah, ni såg, den hade noll grepp alltså. Bakdäcket. Hela bakhjulet. Okej, okay, så han har stannat i 8 minuter. Det är inte så att han har löst det. Det är inte så att han är... It's now dragging the back wheel behind it. Nej. Nej. Ofta inte bilen går in i limp mode då. Den piper, alltså den är inte glad. Den är inte glad. Okej, okay, så nu har det gått typ 10 minuter eller sen han kör ut härifrån. Åh, nej. Ja, ni hör. Ja, det låter inte bra. Åh, nej, han kommer ingenstans va? Är det här slutet eller? Han hoppar ut. Okej. Okay. All right. Vad händer? Kick side of car. That'll teach him. Ändå cred. Han försökte. Han visste inte vad han skulle göra. Han langar en liten haja. Och hoppas att det ska hjälpa det. Alltså, jag måste... Kan inte... Smoke it from the rear wheel as he drags it sideways behind him. My god. Aha, va? Så det, okej, okay, så att ni ser röken. Alltså, däcket står ju så här säkert. Och bara blir släpat bakom. Så att hela höger bakdäck är ju... Det är loss liksom. Det är ju fastjammat. Så att det är ett jättelångt gummispår som de kunde följa efter alltså. För nu, återigen som jag snackade om. Diskret, se till att ingen kan se en. Hålla, gömma, bilen är för het. Nu lämnar han ju ett spår bakom sig. Här ska ni dumpa bilen. Här fattar han att bilen är körd. Okej. Okay. Är det här slutet eller? Jag kör in här. Ja, han kan inte köra den här bilen alltså. Okej. Okay. Vad gör han nu? Ah, ändå smart. Ah, okej, okay, så att han såg att... Jag tänkte inte på att det var en liten garage han kunde köra in i. Ändå smart. Okej, okay, så han åker in och dumpar bilen här. The white supercar is not gonna... Nej, det kommer inte. Nej, det kommer... Men för... Ah, jag vet inte. För han bara rammar den då. Han kommer bara ramma den. Man kan... Han har ingen fart alltså. Åh! Oh! Åh! Oh. Jag kan backa upp den lite så inte fronten sticker fram bara. Naja, skit i. Rycker kryckan och kör. Åh, gud. Car has been recovered. Åh, nej. Här är de hittar bilen alltså. Ja, kolla polisen. Nej, måste han. We should get it off straight away so we don't lose the footage. Yeah, you want to do that now? Luck it in a workout how to lock the suspension down and put the computer into race mode. It would have locked... Jaha, han kunde fått ännu mer kraft ifall han hade... Ah, okej. Okay. Är det där bilen eller hur ser den ut? Darren, han blivit arrested. De hade bara haft bilen 3 månader. Okej, okay, där var bakdäcket. Det var vänster bakdäck. Hur ser... Ser ändå där i frontspoilern alltså. Det sorgligaste med det här är att han var den som hoppade in i bilen och såg att någon skulle ut den. Alltså, åh, vad hemskt att hitta sin pis där, stackaren. Okej, vad gör om man ser höger läppen där är ju helt... Hur såg det ut med bakdäcken? För de är jag nyfiken på. För det var höger bakdäck som släpade. Det är den som... Det är då han avbröt den liksom. Så att de kunde ju bara följa det där långa gummisträcket och hitta... Ah, där, kolla, ifall vänster bakdäck är sådär. Ni ser ju den står. Åh, nej. Åh, gud alltså. Ja, ah, den där. Men den ser ändå inte så... Gud. Alltså, vilken tur han hade att han hittade den här råttan i. Alltså, alla bilar han kunde få tag på. Vad tur han hade. Gud. Ja, ah, ändå. Ah, så sad alltså. Så sad. Rest in peace, lilla bilen. Det där var spännande. Alltså, det var... Jag känner att jag har blivit dum i huvudet efter att ha kollat på den här videon. Jag känner att jag har blivit så dum i huvudet. Ja, det... Det fanns ingen anledning att det skulle slutas där. Det fanns ingen anledning. Men, I don't know. Han stannade. Just det där klippet när han typ utanför någon donker och bara så står och varvar och bara säger get in love. Alltså bara, är det helt stört alltså. Mina vänner, väldigt kul att kolla på sånt här. Känner återigen bara att jag blir dum i huvudet. Nästa gång så blir vi tillbaka i Sverige. Då är det polisjakt nere i södra Sverige. Så att det blir fett spännande. Tills dess, ta hand om er. Ha det riktigt bra. Vi syns och hörs, hörni. Hej då.